Är du lös, vänner? Jag glömmer inte. Nej, det. Låt oss ta det lugnt. Ja, då. Det här är satans påfund. Idag lyckades få loss hjorten, men det är inte alltid man lyckas med. Det gick bra idag. Fick bli utringd om en spetshjort som satt fast, fastnat i eltråd och sen i träd. Men vi fick loss den. Jag fick inte med när vi fick loss den på film, men likväl, åtminstone när han sprang iväg. Och det var den bästa känslan. Han var kul.